Klockan är nu 1 och jag startar min dag. Och det är så här fint väder. Det är helt blå himmel. Men jag har suttit uppe 2 nätter i rad och jobbat väldigt, väldigt sent. Och idag tänkte jag att jag skulle göra den här första beach-vloggen faktiskt. Så jag är på väg ner till stranden. Jag har drönare med mig. En lätt t-shirt på mig, shorts. Det är riktigt varmt idag. Hallå Ozan. Nu är vi nere på stranden. Nej, det var mycket folk. Klockan 11 var det så. Men det måste vara mer fan. Det måste vara mer. Det blir inget bad idag. Jo, makrill. Damn. Ska vi se om någon kan göra någon snygg volt. Vad är det? Najan TV. Nej, du får inte göra på mig nu. Då kommer du skvätta på mig ju. Hey! Ta mig från stranden. Tack alla, jag fick gömma min longboard här. Gömmas. Hejdå. Hallå, ja. Hur går det? Another day, another hunting. Let's get it. Skur, skur. Level 21, making progress. Äktenskaps. Fortsätt spela Pokémon efter. Efter vixen? Ja. Man bara skickar hem alla och så... Så fortsätter du spela Pokémon? Okej, okay. Jag ska pröva. Riktigt. Ja, vi har suttit i parken och... expert lite, men vi ska vidare nu fan. Och mitt batteri håller på att dö. Så vi får se hur den här vloggen kommer avslutas. Men något blir det alltid. En twist i alla fall. Vad var det? Vad fan jag skulle till? Vi ska vallarna. Vi var tvungna att göra lite pocketstopp för att få lite pocketballs. Vi gjorde det. Och här är vi skateparken. Jag kom precis till skateparken. Jag har lite batteri men jag ska upp med drönaren. Och det är... Säg godnatt. Kolla himmelen.